Ser du mig nu? Hallås? Varför var det inte med till mig? Ja, du får inte vrida nyckeln. Du ska ha den i mitten. Nyckeln. Jo, nu väntar vi. Jaha. Där har du. Då får du nyckeln. Eller på. Får du koftan. Där har du koftan. Ja. Kan jag ha nyckeln, sa du? Får vi gå nu eller? Ja, Ska vi gå? ja tack. Då gör vi det. Kom nu då mor, så går vi. Vet du, det håller på att filma oss här när vi ska gå, så du. Kan du inte gå med käppen nu? När jag var liten fanns tryggheten. Min trygghet hos er i det här blå huset. Jag behövde bara springa 100 meter över åkern. Så var jag här hos Ulla, Bertil och dig, Ja, Jens. jag vet att jag kommer ihåg att ja, du var ju som vår lille pojk, kan man säga. Tyckte jag. Och nu är du snart framme vid bilen. Om en stund så dröjer inte länge. Ska jag öppna dörren åt dig? Så. På den här gården fanns Ulla, Bertil och deras son Jens. Mina grannar. Med barnets ögon var det så självklart, deras enkla liv. När jag nu kommer tillbaka till Dädersjö undrar jag om inte de alltid haft nyckeln till det som är viktigt i livet. Ja, det blir så. När jag var 5 ville inte jag bli polis eller brandman. Jag ville bli bonde som spelar dragspel. Visste du det? Nej, det är inget som jag kommer ihåg så ju, men... Som Bertil. Jaha, jo, du hade väl honom som lite förebild. För han var stark. Ja. Och jag var så liten och klen. Han var ju jättestark, Bertil. Ja, men. Precis som du, Jens. Ja, var. Jag var stark. Även om Jens inte var lika stark som sin pappa behövde han ingen domkraft när han bytte hjul på bilen. Det var ju bara att lyfta. På andra sidan ängen låg ett gult hus. Och det var där jag bodde. Men så ofta jag kunde sprang jag över till Jens och hans föräldrar i det blå huset. För där kände jag mig alltid välkommen. Där inne var det alltid lugnt. Det fanns ingen sprit och jag behövde inte vara
rädd. När du kom hem ifrån skolan så ofta så kom du ju direkt upp och hit till oss. Och du kanske bara hälsa och säga att här är jag. Och titta vad vi gjorde för någonting. Ja. Och du tydde ju dig mycket till far och mor, det förstod jag ju. Så att du hade ju väldigt stort förtroende för dem, det förstod jag. Men det är även för mig också då ju. För att du kom inte med mig när jag var ute och mekade här i. Jag vet inte om du kommer ihåg när jag låg och mekade längst borta vid ladugården där vid. Jag var 5 och Jens nästan 20. Då tyckte jag han var spännande, nästan som en hjälte. Ändå har han levt ett alldeles vardagligt liv. Men ändå inte. Allan han har inte varit med här inne ihop med dem. Så. Ja, men det ser du inte. Är det någon mer bild på henne då? Vem är det? Är det Gilbert? Ja. Den? Ja, så vet du det. Ja, det är det. Och där kommer en till som är likadan. En kopia. Jag lägger kopiorna i den högen. Det ser vad det är Gilbert. Det är jag. Här har du blivit lustig. Ja, jag ser lustig ut där. Det är helt Men klart. det är Henning i alla fall. Ja. Ja, min uppväxt den har ju varit väldigt lugn här ute och jag har gjort precis som jag själv har. Jag har väl levt i min egna bubbla kan man nästan säga. För att jag har ju varit full av massa idéer med experiment och sådär med bilmotorer och motorer och elmotorer och allt sånt där som har rört sig. Mekanik och batterier som man har sprängt ett antal i luften. Batterier på grund av dumheter om man säger så. Och okunskap var det första gången jag undrar vad var det. Jag säger den arma stackaren som växer upp i Stockholm då ju. Vad tänker de på det undrar jag ju. Det är svårt att kunna tänka mig vad man ska kunna hitta på. Men det är klart de är väl vana vid det så. Och jag var van vid detta så. Ta fram lite småkakor som vi brukar göra. Lite småkakor. Ja, men vi tar lite fika nu då, sen kan vi äta smörgåsar senare i eftermiddag. Och så lite kaffe. I köket doftade det nästan alltid nybakat. Det gör inte det längre. Jag har blivit så stiv i nacken så jag kan inte sätta på huvudet riktigt. Jag får inte klaga på sätt och vis. Lite krasslig kan det bli ibland. Och så katten med. Ja, det är klart. Katten ska vara med. Ja, katten vill vara med. Det är klart att katten ska vara med. Ja, du kan få boken. Och sen lite vatten. Ja. Ja. Det ska vara bara lite vatten. Ja. Så, ja. Jens, du som är elektriker, du har ändå ingen elspis här inne. Nej, det har jag inte. Jag vill inte ha någon elspis här. Inte än så länge i alla fall.
Man ska bearbeta saker och ting noga innan man sätter kofoten i huset. Ja. Ja, Får vi se om det börjar ryka. ja, det tror jag inte. Jag ska känna om det är någon drag här. Ja, vi hjälper ju varandra ju. Så vi gör ju. I den mån vi behöver. Och jag är inte så mycket till hjälp så, men jag kan ju hjälpa henne med att ta fram en del saker då som står på höga hyllor och sånt där. Får du se hur det går. Ja, det går nog bra. Tror du det? Ja. Jag är rädd det. Nej, jag är inte så rädd. Jens han är ju inte så häver han. Jag är ju bättre på ett sätt än vad han är. Han är ju helt förlamad i den ena sidan. Han var 33 år då när han blev krockad med den här bilen. Man läser många knep. Sen får man tänka i många lustiga banor. Och hur kan jag lura detta nu så att jag kan få ihop det? Sätta saker och ting på spänn då, så att det håller emot. Och sen kan jag inte dra åt skruvarna riktigt så där hårt till början med, utan att det klämmer lite grann så att tråden sitter kvar där då. Medan man rättar till det så får lite finish på att också så det inte ser ut som en nybörjare har gjort. Att man vill ju att det ska vara riktigt ordentligt gjort. Jag vill inte lämna ut några grejer som är halvfärdiga eller slarvigt gjorda. I botten så är jag ganska så noga av mig. Morfar lärde mig alltid att göra saker och ting riktigt från början, så slipper du göra om att områden har fastnat. Hallå Jens. Hej på dig, Anette. Ja. Så du är redan hemkommen? Ja, jag kom precis nästan. Ja, det var ju så. Jag kom ju precis nyss jag med. Ja. Hur går det för dig då? Jo, det går ju bra. Det går bra, ja. Jag har satt allt utom lampan i mjölkrummet. Ja. Nej, jag tycker det är lite roligt att pula lite själv. Och med Jens så får jag pula själv, men med en vanlig elektriker så hade han gjort allt. Nu ser här nu. Vi kan börja den runt så, eller? Ja, det kan du göra. Det är nog lite därför att jag är rätt så vill gärna, eller inte göra ska jag väl inte säga, men alltså jag tycker det är rätt så intressant att göra det lite själv och se om man fixar det. Ja, det går bra. Hon är duktig. Och lyhörd hur man ska göra och så här, ena med det andra. Så det funkar bra. Än så länge har vi inte blivit osams. Nej, det har vi faktiskt inte. Vi har nog kompletterat varandra rätt så väl. Ja, jag menar, det har gått bra. Jag tar med mig min rulle in. Ta det med den in så slipper du dra ut en massa onödiga metrar här. Ja. Jag tar ingen timlön för detta. Utan jag säljer elmaterialet till Anette. Med ett visst påslag på då ju. Sen brukar jag inte ta det. Jag får se, hon erbjöd sig att komma hem till mig och trimma lite gräs. Så där istället så kan jag bytestjänst på så vis. Så, har du kostat på en sån med? Mm. Den. Vi var och testade igår Ja, och det lät alldeles utmärkt. det är jättebra. Vi körde runt och då regnade det ju också. Ja, men, så vi det var ju perfekt att testa det i dåligt väder. Men det vi ville ha ju för att vi skulle bygga bort det problemet. Och sen är den grävd upp bort till stolpen. Mm. Nu är det mor som ringer här. Ja, det är Jens.
Hej. Ja, jag ska komma in. Jag är uppe vid Marknadsbacken just nu, men jag ska köra hem omedelbart. Ja, jag ska komma hem så fort som möjligt. Ja, ja visst. Ja. Hej. Jag får nog tyvärr avvika då. Ja, Jag får göra det. det här tackar vi så mycket för det här är Ja. verkligen... Det känns skönt att veta Det är att roligt att det kunna funkar. hjälpa till också. Ja, jag får köra hem till min gamla morfar. Hon har ju nackspärr så hon kan... Ja, det är klart. Vad Ulla än gjorde så sprang hon alltid med raska steg. Och det var inte det att hon hade bråttom. Hon var bara sån. Hon var ju en glad person med mycket humor i. Gillar att prata och skoja och sådär. Och det har jag väl lärt lite grann av henne, det förstår jag ju. Jag tycker Jens skulle komma nu. Men nu på senare tid har hon lite personförändringar i och med att hon har ju sin höft hon har ont i och nu då senast detta med nacken och jag förstår att hon är för lite frustrerad då ju att hon blir lite deprimerad också på det viset ju. Det började nog mest efter att far gick bort. Och de säger ju det att det är ju då det frestar på när livskamraten försvinner. Att det är då det börjar på och det är väl en inre sorg på något vis också. Om lillkatten med. Jag visste stället. Stänga då. Ja, det saknar jag ju. Det gör jag. Många gånger så tänker jag det på att det hade varit roligt om man hade levt och så. Skillnad. Om Bertil hade levt idag är det mycket jag hade velat fråga honom om. Som den gången han sågat av sig lillfingret i vedkapen. Hur tänkte han? För medan Ulla strök näsduken duschade Bertil och tog på sig kostymen. Han ville vara fin när han kom till lasarettet. Jens och hans föräldrar var självförsörjande på nästan allt utom kaffe och socker. Ingen kyl, ingen elspis och ändå bakade Ulla de godaste kringlorna jag någonsin ätit. Men det är först som vuxen jag förstod hur annorlunda deras liv var. Och det är därför jag började filma dem för 20 år sedan. Bertil här ju, i skogen. Jaha. Det står han och berättar för oss om hur det gick till förr i tiden. Ja, jag började när jag var 12 år. När jag kom hem från skolan så fick jag vara med far med och hjälpa med i skogen. Det finns mycket med Bertil om du vill titta på mer sen. Nej. Det var...
Hur känns det att se? Ja, det känns lite overkligt. Det är det ju. Det är sorgligt. Nej, inte heller. Det känns det är ju som det är. Om man, det får man ju räkna med ju att han finns ju inte längre och han var ju sån så det... Ja, han var sig lik. Bertil var en stilig karl. Han såg väldigt bra ut då i ungdomen. Så det hade jag tur. Ja, jag var väl 30 år när jag gifte mig. Ja, 35 var det väl? Vilket årtal var det? 58. 58 var det, det minns du. Ja, jag har hört talas om det. Minnas kan jag inte göra för jag var inte ens född. Jag kan inte minnas det. 58 var det och vi gifte oss. Ja, det var det ni gifte er. Det var det. Bertil var ju nästan dubbelt så lång som jag. Ja, trevligt. Nej, jag sa nästan. Ja, nästan ja. Ja, men han var ju lång, det var han ju. Så det såg ju lite lustigt ut. 1,91 var han ju som längst. Och du var ju bara 1,58 tror jag det var. Ja. Jag gör som nu. Ungefär, med sträcker på mig. Ja, det var nog sträcka bra. De har ju jobbat väldigt fysiskt om man säger så ju. Med allting. Det ska ju sås och sättas allting då på våren och sen förhoppningsvis så blir ju sommaren bra då så det kan bli lite skördar och sånt. Ja. Vi hade ju det mesta här. Ja. Längre sedan tillbaka i tiden då fanns det ju... Då hade vi alltid någon hushållsgris också som fick sätta livet till då vid jul och på våren ju. Sen odlade ju mor mycket här i sina trädgårdsland här och far hade ju ute på åkern och det var ju potatis och sånt det hade vi ju så vi var självförsörjande på ju. Man började ju att jobba ganska hårt här hemma med då ju så man var ganska vältränad. Så det var ju mycket att bära och ösa och slita så ju. Du sa ju det själv där att du var stark. Mm. Och det var du ju. Du lyfte en hel bil, kommer jag ihåg. Ja, det men. Jag är framänden då ju. Och även bakänden med då en i taget förstås. Jag lyfte inte hela bilen så ju. Men på Opel Kadett var inte så tunga. Klockan är 9, här är Ekot. Vid en bilolycka utanför Växjö i natt omkom biskopen i Växjö, Jan Arvid Hellström. Hans företrädare Sven Lindegård. Det var inte... De trodde ju inte säkert att han skulle överleva. Trodde det inte. Han låg i dvala rätt så många dagar. Jag måste ha haft en himla tur. Och just att jag skulle få överleva med. Jag var ju nyligen skaffat GSM som det hette då på den tiden då. Det var ju... Och nyfiken var man ju på detta då ju. Och hade det nu blivit någon bra täckning där ute tänkte jag då ju. Det skulle jag aldrig tänkt för då hände detta istället då. Att det kom en mötande bil och körde på mig då istället. Kom på bredsladd då så att man såg ju aldrig några lysen eller någonting. Mitt i natten då. Det har nog varit det närmaste jag har kunnat vara. På andra sidan där vid. Men han ville inte ha mig. Inte den gången i alla fall. Ville han inte ha mig. Jag vet inte om jag knackade på dörren. Jag kommer inte ihåg det riktigt. Om jag var så långt framme.
Jag kanske inte räckte fram, det kanske var det för. Men han släppte in mig i alla fall. Så ja, lite till. Våga lite till. Kom nu. Bra! Man kan säga att man blev ju rätt ställd då när man kom på helt plötsligt då att man hade blivit så skadad. Man trodde ju inte det i början då när man låg där i sängen på lasarettet. Man trodde ju inte det man i sin vildaste fantasi att man var förlamad på något vis. Utan det var någonting annat än... Jag förstod nog inte riktigt det. För en rätt lång tid efteråt. Ja, så här bakom. Nej. Höger. Fyrtiofem, 4, 5. 22, 2. Den ligger väl där i. Plattan menar du? Ja. Ja, det är du ska ha den. Det är du som ska ha den, mor. Ska jag ha den? Där var det bingo på nummer 4. Jaha. Jag tror inte du har förstått riktigt vad det var du menade. Jag ska ha den till skrivunderlag. Ja, precis. Ja, jag har här, så du. I år har vi inte gjort så mycket på vardagskvällarna, men annars brukade vi åka lite mor och jag och åka lite rundor kring byarna här och titta om vi såg några vilda djur, rådjur och älgar och ja, alla vilda djur då ju. 18, 1, 8. Som sagt, bilbingot har ju varit nu några år, där har vi ju varit på. Det tycker vi är roligt ju. Spännande med ju. Vad vi vill. Vi vinner ju alla någonting. Men någon ska ju betala vinsterna. Ja, vad gör de dagarna, Jens? Har du en liten Allt verkstad? allt möjligt och ingenting. Ja, men du har en liten verkstad du pular med. Ja, men jag har jag jobbar lite elverkstad då, man säger Ja, så. just det. Ja, visst. Det är ju skönt att du har något att göra. Ja. Har Mälaren hittat på någonting? Nej. Ingenting? Jag är på utlastningen där, vet du. Jaha. Nej, jag får väl gå lite bort över där. Gör du så och ha en trevlig sommar. Det är samma på dig, Uffe. Jag känner ju rätt mycket folk. Jag känner många gamla jobbarkompisar som kommer på att spela här med. Och jag har andra bekanta som man känner från Borås. Och då, i och med att man har jobbat där nere på Volvo så känner jag rätt många. Men jag har inga ovänner, vad jag vet om i alla fall. Och ovänner har ingen nytta av, så det är ingen idé att skaffa några det. 63, 6, 3. Vilda skymning, vilka områden de har här, Anders. Du kör inte ner i diket, Jens? Ja, det är vattenrinne där, så det är nog lite det gamla detta. Och vilka vidder. Det är faktiskt det var mycket större än den mossen var som vi jobbade på då förr. Ja, du. Eller ligger ju marker där som är uppbända. En gång var Ulla i Stockholm. Det var på en klassresa när hon gick i 5:an. Hon har aldrig varit utomlands. Ulla och Bertil tog aldrig någon semester. Det finns en tid som du har beskrivit för mig som den roligaste i ditt liv. Och det var när du jobbade på Torvmossen nere i Ramnåsa. Torvmossen, ja, det var ju roligt, det var det faktiskt. Men det var ju marigt jobb. Det var. Men det var så mycket folk.
Så tjänade vi ju lite pengar med. 5 kronor för, vad var det nu de kallade det för? Ja, raderna de gjorde. De berömde mig. Men så de gjorde. Jag gjorde fina kuvar. Ja, det syntes att jag var byggmästardotter, så sa han disponenten. Men det var en rolig tid, det var det. Fast fingrarna blev mest uppslitna, här fingertopparna. Det var inget skinn kvar. Mm. Ni har aldrig krävt någonting av någon annan. Men ni har gett. Ja, visst. Dina föräldrar kom alltid ihåg min födelsedag. Men själva firade ni nästan aldrig någonting. Nej. Kommer du ihåg din 40-årsdag? Ja, det gör jag. Men vi firade inte den. Varför? Nej, det blev inte så. Då var jag skadad också ju. Vi firade den inte mer än så att vi åkte till samma smultronstället och åt middag. Gjorde vi. Och jag undanbad mig uppvaktning, så jag gjorde också. Så far och mor och jag var där själva och åt middag. Och jag var fullt nöjd med detta. Nu. Äntligen. Så kom det bara ett hål. Jag fick fram att gå en sväng. Jaha. Jajamän. Är du kanske ensam nu? Nej. Kalle står ju framför näsan på dig. Ja, så jag. Du skulle tagit på dig kragen så kanske du har sett lite framåt. Nej, du ska inte ta den alltså. Ja, det gör han ändå. Han gör som han vill för dig. Du. Ja, det tror jag. Så den kan sitta på stolen. Ja, den kan du sitta på. Stolen håller va? Ja, den håller. Jag tycker det är sitt hasslig. Ja, den håller gott och väl. Det behöver du inte vara rädd för. Bara sätter du i arslet där. Arslet? Ja. Arslet. Åh, du Kalle. Vänta nu när jag är så gammal. Jag kryper du på alla 4. Kan du sätta på de här batterierna på lite underhållsladdning? Ifall man skulle behöva använda dem någon gång. Ja, vad är det? Vet man aldrig. Kom upp på benen. Mm. Så. Det var härligt. Så kan vi nog traska iväg. Jag tror det är nyttigt att vara arbetskraftig. Jag arbetar lite hårt och så. För muskulaturen blir stadigare och starkare. Det är lite så skillnad idag än det var när jag var bondkärring redig. Det märks ju. Jag tycker det blir mer och mer lustigheter att hitta på. Vad gör? Bara underlätta allt arbete som går att underlätta. Vi arbetar inte så där med kroppskrafterna som vi fick göra. Och det är bara bra. Du ska tänka på att jag lyfter lite tungt ibland när du är med. Ja, det är ingen fara. Ni får vara som ni vill. Jag bara skojar. Hur många ska du ha? 5? Ja, ta 5 stycken.
smör och Och sen en sån bezel. Den stora? Ja. Japp. Japp, Men japp. Så ska vi ha skethusapapper. Ska det vara lambi? Det kan jag tro, för det har blivit rätt mycket här idag. Jag vet inte om det har blivit extra mycket i och med att han är här, Kalle är här med. Det är ju min före detta granne det. Han har suttit i min knä när han var liten pojk och sovit ibland. Ställa på bänken. 2015 kom det dit ett kylskåp inne i huset för första gången. Sen huset byggdes 1914. Och det är alla mjölkpaketen och det här nu. Dessförinnan så använde vi matkällaren nere i källaren då som förvaring av kylvaror. Då, ja. Jag får se nu. Vi får skapa hur som helst här. Ja, ta hela det över fältet här. Jag vet det. Du ska inte börja där nere. Nej. Jag har gjort fel. Ta detta här så du. Ja, det kvittar. Du skapar så många sådana lotter. Jag tänkte inte på det. Jag ska se, jag vill hjälpa dig. Ja, jag kan nog nu. Men jag skrapade ju det. Ja. Vad gjorde jag igår med? Ja, det går. Det var någon annan dag som inte var igår. Alltså, ungefär då. Ja. Dina nummer. Turnummer. Jag får skrapa om dem här. Jaha. Ja, det är bara att köra. Naturen måste man vara rädd om, sa alltid Ulla. Och en gång när jag ville såga av en gren som var i vägen band hon upp den istället. Det är så lugnt och fint idag så. Ja, Titta vad himlen är blå och grann där så bakom. pass in så. Det var ryser där. Vad blått har jag aldrig sett. Nej, kan hända det. Kom där. Kom. Ja, det är så förnämelse. Ja, kärvänlig katten ska jag säga. Det var kärvänlig. Ja, så där. Nu är det bra. Nu skäller hennes son. Ja. Nu är han arg. Ja. Jag gratulerar med en sån här utan men du har säkert en korka. Ja, det har jag sett. Du har ju fått in innan. Det kan vara Jag kan säga det. 90 år, den är runt. Men du tänker på visa vi. Ja, du med. Där reflekterar man inte över att du är så gammal. Så tänker jag när det är något idrott eller något evenemang som man vill gå och titta på. Och där är ett halvår förköp på biljetterna. Men man vet inte om man lever då. Man kan köpa någonting. I Växjö var inbjudna i kyrkan. Alla som hade fyllt 80, 85, 90 och 100 var inbjudna till olika... Minns du din 90-årsdag? Ja, min 90-årsdag, ja, när jag fyllde 90 år. Jag har ju rätt så nyligen varit där i bara 3-4 månader. Det gör jag ju. Men jag minns inga speciella saker. Så. Det är svårt att få fram det. Jag är det. Jag är ju 90 år nu. Man glömmer så lätt. Visst minns ju dig, Kalle, hur var som helst. Hur det var på alla vis. Ja.
Och hur upplevde du mig då? Hur upplevde du att jag var? Ja, det var som en vanlig pojk. Så. Och det var snäll, det var du. Ja. Men jag skulle säga, jag är ju 90 år har jag fyllt. Du får väl hitta på lite mellan. För inte så länge sedan mindes Ulla varenda födelsedag i byn. Nu är det för sent att få svar på alla de frågor jag hade velat ställa till henne om min barndom. Mina föräldrar lever inte längre. Trots att min pappa var framgångsrik i sitt arbete så fick han aldrig ihop sitt privata liv. Det gula huset hade fasaden. Men i det blå huset kände jag mig hemma. Jag förstår nog varför. Att det var väl... Hemma var väl inte så roligt att vara. Det var väl inte så god stämning mellan din mamma och din pappa då ju. Och då förstår jag ju också att du ville komma till ett annat ställe och få en lite trygghet istället. Eller få byta miljö lite grann. Glömma hemmet lite. Kan väl förstå. Hemma hos Ulla och Jens finns bara några få fotografier. Inte ens ett bröllopsfoto på Ulla och Bertil står framme. Men de har en bild på min son. Joel heter han. Varför tror du att jag ville att ni skulle ha den? Jo, det är ju klart det är ditt käraste. Måste du vara. Din lille pojk. Och det är klart att det är väl roligt att få dela med sig ett foto på det käraste man har. Kan jag tänka mig. Det räcker bara med hinken. Nej, han hör inte det. Jag får gå bort till honom och sätta i honom det. Det räcker med den svarta spannen. Ha? Det räcker med den svarta spannen. Ska du? Det räcker med den svarta Räcker med spannen. spannen? Ja. Vi brukar ju bara med i spannen nu. Det kan vi säga. Men vi... God dag min andra syster. Du får stänga dörren, Gick att det blir så kallt. Jag får gå och sätta mig hos katten lite som Ja, hon det brukar är det. göra. Ja, jag är det. Tack att det är mysigt. Ligger du där? Precis i vägen där jag ska sitta. Det brukar jag göra när jag kommer. Just det. Ja. Det är kallt. Ja, det är så kallt. Ja. Det är kallt. Man får ta sig mössan lite kanske och se hur okammad man är. Ja, det kan bli en kam. Va? Vill du ha en kam då? Ja.
Ja, men Karin då? Karin? Det är bra. Är det? Ja, Ja, det är det med mig med. det är bra hela kalaset där hemma. Jaha. Jag är pensionär så att jag hinner gå undan. Jag brukar gå på även om jag inte har invigt så går jag här och pratar lite med dem. Ja, så är det med det. Och det fordras lite kontakt. Det där. Så att vi inte glömmer bort varandra. Jag tycker jag är lämpligt. Vi har alltid hållit ihop och vi har gått upp här uppe. Och så vi har alltid varit sams och så där vidare. Så att jag tycker att det är perfekt. Ja, men. Oavsett väder tog jag mig alltid över till det blå huset. På andra sidan ängen ligger det gula huset fortfarande kvar. Och det blå huset är fortfarande blått. Härifrån så ser det precis likadant ut som det gjorde när jag var liten och sprang till er i Våken. Det kan jag tro. Sen har ju jag flyttat. Ja, men. Men du bor kvar. Ja, men. Skulle du kunna tänka dig att flytta? Egentligen så trivs jag ju för bra för att flytta, men man får inte vara för konservativ heller. Det kanske är vackert om att man träffar någon av motsatta könet till exempel och blir väldigt förtjust i, och kanske man hittar ett annat ställe kanske som ja, jag är här borta. Nej, nu får gå lite grann mer mot där Kalmarbusken var. Du får gå lite mot Kalmarbusken. För den dagen mor försvinner där så blir jag ju själv här. Längre här mot lagom till. Och det vill jag inte vara heller. Jag kommer att möta dig. Det är inte så roligt att sitta här ensam i huset. Nu kommer du med äpplen här. Ska jag ta det? För jag vill ju behålla det här stället. Det är ju mitt barndomshem. Jag har ju alltid varit här. Och stället är ju mitt här nu, och varför inte få hit en flickvän? Det var roligt. Men sen om det blir det är en annan sak. Får se det. De brukar ju säga att inget är omöjligt. Men vi kortar ner det en del, va? Ja, jag tycker nog det. Och tar bort vid öronen. Ja, precis. Ja, men. I nacken. Ja. Jo, det är liksom det som är meningen. Precis. Ja, då kör vi på det. Ja, jag har ju legat ute på match nu i rätt länge ju så. Men jag vet inte hur seriöst det där är, men det är snyggt. Ja, det blir det. Ja, jag vill ju ha en snäll, ärlig kvinna som jag kan tycka om och hon kan tycka om mig.
pålitlig. Men det finns säkert någon som gör det också, man bara hittar den. För jag är inte sämre människa för det, jag har rätt att jag är handikappad. Tycker jag inte själv i alla fall. Hur de fortfarande kämpar på i sin vardag är jag glad att jag inte blev bonde som spelar dragspel. För då hade ingen gjort den här filmen om dem.